Välkommen till Djurgården och Dag Hammarskjölds byst. Dag Hammarskjöld var FNs generalsekreterare 1953 till 1961. Han föddes i Jönköping 1905 men växte upp i Uppsala där hans far Hjalmar Hammarskjöld var landshövding. I Uppsala bodde Dag på Uppsala slott med sina föräldrar och sina tre bröder. Hans far blev senare statsminister under första världskriget. Dag var en mycket ambitiös elev med högsta betyg i alla ämnen. Efter att Dag utbildat sig till jurist och nationalekonom gjorde han karriär som framgångsrik statstjänsteman och expert i nationalekonomiska frågor. Dag hade ett stort konstintresse och en stor konstsamling. Musik, teater, opera och modern design var bara några av områdena han intresserade sig för. Han översatte flera kända författares verk till svenska. Dag var även själv författare och medlem av Svenska Akademin. Det var en överraskning för de flesta att Hammarskjöld blev vald till FNs generalsekreterare eftersom han var en lågmäld person som inte verkade göra några karriäranspråk. Företrädaren välkomnade honom i orden: Dag Hammarskjöld, ni övertar världens omöjligaste jobb. Hammarskjöld inledde sin tid som generalsekreterare genom att få några amerikanska piloter som sedan Koreakriget suttit som fångar frisläppta från Kina. Det var då Hammarskjöld blev förknippad med den tysta diplomatins strategi. Han är en av de internationellt mest kända svenskarna i modern tid. Som generalsekreterare lyckades han utveckla FN och lösa ett stort antal kriser i världen. Under sin tid som generalsekreterare för FN drev Dag på för att skydda och stärka de små staternas ställning i världen. Han lyckades mäkla fred i många oroshärdar och president John F. Kennedy kallade honom den främsta statsmannen i sin tid. Hammarskjöld omkom när hans flygplan störtade i nuvarande Zambia under ett försök att medla i inbördeskriget i Kongo 1961. Hammarskjöld avled omedelbart och mysteriet med flygolyckan är än idag inte löst. Hammarskjöld fick en tv-sänd statsbegravning i Uppsala domkyrka. Hans gravplats är familjegraven på Gamla kyrkogården i Uppsala. Dag Hammarskjölds insatser för världsfreden gav honom postumt Nobels fredspris 1961. Denna staty invigdes på FN-dagen den 24 oktober 2022 av hans kungliga höghet prins Carl Philip. Statyn har tillkommit på initiativ av FN-veteranerna Kongo i samarbete med Sveriges veteranförbund.